Jag tror att naturen är helt nödvändig för människan. Vi behöver vara i naturen. För mig är det ju som att komma hem. Det finns nog ingenstans i världen som är mer hemma än just här. På den här lilla ön i sjön här. Jag ser ju samma sak som mina förfäder såg. Man har inte behövt göra någon manifest över att det här är mitt. Det här är vårt. Det finns inga stora skogsavverkningar och inga gruvhål och inga vindsnurror och inga vägar. Vi hör fågelsång och det finns vidder, det finns vyer, vi ser Akka. Vi ser solen smeka fjällsidorna och det finns väldigt, väldigt mycket vackert här. Precis som när jag följde med min pappa hit när jag var barn så får vi hit för att fiska. För att ta upp liksom fisk som vi skulle äta sen resten av året. Det är här jag fångar fisken som jag sen serverar gästerna i kampen nere i Nabrilokta resten av vintern. Så det är liksom ett kretslopp som har pågått under många, många år. Och som, det gäller ju också att göra det varsamt. Du kan bara vara och ta ut det del som naturen klarar av och bära. På något vis så kommer man närmare alltihop här, känns det som. Ja, det finns mycket, mycket med den här platsen som är speciellt för mig. Det är ju sånt intressant begrepp det här med vildmark. Det är liksom ett uttryck som... Ja, när man ska beskriva det finaste man har i den här delen av världen så säger man åh, det är den orörda vildmarken. Och det är ingen vildmark. Det här är ett kulturlandskap. Det här är ju liksom mark som vi använt i... Ja, ingen vet ju ens hur länge vi har varit här. Här har det bott många familjer. Här har barnfötter snubblat över tuvorna många, många gånger. Och hundarna har skällt här. Och man har fiskat i sjön. Och det här är ju ja, det är väldigt levande. Genom att inte använda det faktiskt börja se en andra världen här. Det här är ju... Det är en mycket intressantare historia att berätta om ett kulturlandskap som är så oförstört att du faktiskt inte ens ser att folk har varit här. Även om det finns 1000 träd så är vartenda ett av de där träden viktigt. Jag ser det som min uppgift att försöka bidra till att få folk att uppleva saker utan att faktiskt förstöra det. Det är sådana mission som jag tror jag har med mig sen långt tillbaka i tiden. Jag heter Lennart Pittja och jag driver Sápmi Nature. Och det här är min plats i världen.